Hallå och välkommen. Vi kommer köra en kort avslutning här på torget, och det kommer vara väldigt kort. Så vi skulle vilja be er allihopa som är här att bara pausa det ni gör och stanna här och lyssna på avslutningen. Den kommer ta max en kvart. Nu är prolog alldeles strax slut. Men innan dess så skulle vi vilja säga några ord innan vi låter er gå härifrån. Så ta en bra plats i sofforna eller bra plats att stå på, och så sätter vi igång. Och innan vi släpper er alldeles iväg ut genom dörren i solen, det är faktiskt sol helt, så tänkte vi att vi skulle önska oss några små saker från er. Utvärderingarna som ni har fått på era mejl alldeles nyss. Kan inte ni fylla i dem, snälla, snälla? För om ni gör det, då kan vi göra nästa prolog ännu bättre. För då vet vi vad ni älskade, vad ni hatade och vad ni... Ja, resten, helt enkelt. Och vi vill också be er att ta de här namnbrickorna. Plocka ut era namn och göra vad ni vill med det. Ni kanske vill ge det till någon som en liten present. Och sen så lägga själva plastgrejen i den där. Eller den som är precis bra med er. Tack. Det finns också en när man går ut genom dörren. Och om man vill åka härifrån i bil och har en bil, men har extra plats i den, så finns det listor som man kan skriva sig på där utanför box 1. Så här, jag ska åka till Örsundsbro och har 5 platser. Det finns också en lista om man inte har något transportmedel och vill få skjuts på dem. Så kolla gärna där innan ni åker, om det är något som vill följa med er. Och om det är så att någon känner så här: åh, mitt tåg går inte förrän klockan 10:30 ikväll. Vad ska jag göra med all den här tiden? Man kan stanna och hjälpa oss att plocka undan lite grann. Och då är det så att klockan 16:45 så samlas vi i box 3. Det gäller också alla funkisar. Så då ses vi då, och sen så städar vi och sen äter pizza. Exakt, det här är genomtänkt. Nu vill jag att ni använder era bästa live-skills, och så tänker ni tillbaka till i fredags. Det var inte så länge sedan. Då stod vi i box 1 och så invigde vi prolog. Och nu vill jag att ni tänker på den lilla resan ni gjort här sedan dess. Och tittar er omkring, alla de här människorna som ni har träffat, alla de här coola programpunkterna som ni har gått på, som kanske har inspirerat er och gjort er glada och fått er att få idéer till nästa år kanske. Och sen också tänka på vad ni skulle vilja uppleva, kanske nästa år. Och fundera över alla människor ni har myst med här i sofforna. Allt trams som skulle kunna tänkas ha hänt här någonstans i närheten. Och all god mat ni har ätit och allt fantastiskt fika ni har fått från vårt fantastiska café. Och prolog betyder ju olika saker för olika människor. Det vi hoppas på är att vi har skapat en välkomnande miljö för er här att leka i. Och att ni är glada när ni åker härifrån. För vi är väldigt glada att ni har kommit hit och hängt med oss den här helgen. Yes. Så om ni är sugna på att komma tillbaka hit, eller har någon som ni vet borde komma hit, då kan ni göra en sak redan nu. Och det är att boka in helgen vecka 9. 2-4 mars 2018. För då håller vi nämligen vårt 10-årsjubileum. Och det finns inga andra utom ni, och de andra som förstås kan komma hit också, som kommer kunna göra det här så magiskt som det här 10-årsjubileumet förtjänar att vara. Så kom jättegärna hit då. Tack. Ja, det här är ett konvent som vi är superglada att arrangera.
Men det hade aldrig kunnat gå att göra det här utan några extremt viktiga människors hjälp. Och först så vill jag börja med att tacka ungefär en tredjedel av alla människor som har varit på konventet under helgen. För jag vill tacka alla fantastiska programarrangörer som ägnar sin ideella tid den här helgen till att göra grymma programpunkter som vi kan gå på. Det är de som gör Prolog till vad det är. Tusen tack, en varm applåd! Och sen finns det förstås några hjältar. De är ungefär 27 stycken. Ungefär 27. En av dem inte här, han heter Andreas. Det är han som bygger vårt anmälningssystem och är vår räddare i nöden när saker kraschar eller inte funkar eller när vi vill ändra ytterligare en grej, vilket vi gör varje år för att göra det ännu bättre. Honom vill tacka. Sen har vi en person som vanligtvis får betalt för att jobba i huset, men ibland också kommer och jobbar här för att han är vår hjälte Tulle. Men det var bara två. Sen finns det ett helt grymt gäng till. Och det är våra gröna hjältar, våra hjältefunktionärer. Ett supervarm applåd till dem! Tusen tack, det hade aldrig gått utan er. Men med de tackorden sagda så är det lite andra grejer som behöver göras. Ja, nu är det dags för oss tillsammans att avsluta Prolog 2017. Det var lite skönt. Kom på 10-årsjubileumet istället.